Jonsson tycker jag. Så kommer de på in i kanten då. Det är fyra bilar i bredd. Vem vågar hålla i? Det är Gustafsson. Jonsson ställer sig på tvären. Då kommer de då, Häggman och Jonsson. Någonting för Andreas Persson här. Aj, aj, aj. Och så är det Åkerblad och Stenström där bakom då. Larsson eller är det Svensson eller är det Persson? Det är väl Larsson. Svensson är lite hunden. Men ska han hålla då? Då är det Svensson som i alla fall får behålla andra platsen för Robin Larsson. Men det är nog som du säger. Han provar lite olika spår, lite olika inställningar. Och hur fort och hur sakta man kan köra. Och så är det bekymmer bakom för... Ja, det. Jenny är viktigare än vad du var, Hjälp. Här blir det en jämstart. Oskar Karlsson, Micke Gren, Krille. Ja, det kan man väl milt sagt säga. Herregud, Oskar Karlsson. Som en... Helt klart så. Och då har vi starten iväg också. Linor missar starten istället. Och är det Havrand start. Och så kommer Klinmark. Och då står Linor på tvären där istället. Och 500, Jenny Göransson, Boxholm. Ja, är det Salsten? Det är inte Persson ställer sig på tvären. Det är Jenny Göransson. Vilket dåligt alternativ han gör, Leon Johansson. Han slår sönder bilen och han lägger sig på tak, Leon Johansson till och med. I alternativet där. Och nu väg, bästa start. Var hittar vi den någonstans? Ja, det var väl Tilda och Stenbäcken med det här. Han ställer sig på tvären tyvärr. Ja, det är Andreas Persson som är snabbast på lampan iväg. Ser han Uffe Eriksson på innerkanten. Hittar han luckan där, Uffe? Men det är Andreas Persson som går upp i täten för Uffe Eriksson. Alexander Gustafsson, Stenström rätt in i däcktraven där. Ja, vem är Göransson inte med på lampan? Det är Lina Persson. Men kommer Göransson på innerkanten då? Det där släpper de inte. Widmark kommer upp på en andra också. Salsten ner. Då har vi dem iväg. Bra start på Emil Wernersson. Bra start på Leon Johansson. Bra start på Hjelm. Men det är väl Leon Johansson. Sedan är det Hjelm. Vi önskar som kommer upp som trea där. Elliot Söderberg på innerkanten utav Wernersson. Wernersson försöker att runda på ytterkanten utav Söderberg. Det var lite surt, men det var lite för fekt. Är det så att vi drar oss här på lite viktigt? Sebastian vågar utmana det hoppet med en riktig flygtur. Han rullade ju igår på när vi körde head to head. Ut på anläggningen. Nästa garning som kommer här. Det är ju ingen mindre än Martin Ekspjut och Simon Sundén. Ekspjut motorsport. Det blir så att man... Så att det är sidan av däcket lutar.
Då har vi också fått klocka på Anders Nyholm, Linda Stengruve för Team Avesta Park. 3.23.90 på Anders Nyholm. Och då ska vi också få den då på David Ölund och den är 3.45.68, David Ölund. Mellanakten från här. Spöt upp din högerfot. Det är automat i de här bilarna så att du bara lägger i drive och så trycker du ner gaspedalen. Och tar bara en gång och driver där. Det är bara gas och broms som gäller i de här. Inga direkta inställningar utan de är original. Att du sätter en racingledare utav, eller tvåa just nu i SXS Nordic-serien. Och nu är det nog en väldigt, väldigt fokuserad Sebastian Eriksson vi ser här för som ligger efter. Och det flyger, där var det nog glasögon som flög, kastar iväg dem som skit, ser ingenting. Ja då, Sebastian Eriksson kör mycket, mycket rent nu och vägvinnande. Inte av vad jag kan se utan mycket, mycket fint och då ser man. Då är det Anton Bergström, Joakim Bergström, som ska starta på folkracebanan. Anton Bergström, som är seger totalt. Då är det då Henrik Pettersson och Konrad Danielsson som har Robert Granberg, Per Hortlund. Nu är han på gång upp för backen igen, men det är någonting som inte stämmer. Undrar om det är så att det är en diff som har gått sönder där. Och det sitter ju en diff både fram och bak. Och då ändrar det sig då till 2 VD istället för 4 VD, för det där kändes inte helt riktigt. Och jagar de på där också. Robert Granberg här som alltså vann SS1. Start eller för att klara av segern här på SXS Nordic. Det är en sträcka kvar och ligger då nästan 11. Så snabbaste tiden då, det är Sebastian Eriksson på 3.09.50. Därefter då så är det Tomelius på 3.10.54. Och sen så är vi då nere på Sundahl som kör 3.16.41. Och vi ser in också för snabbast på SS4. Då är
Lite surt, men det var lite för fegt. Är det så att vi drar oss till att det var lite mesigt? Ja, lite faktiskt. Man börjar bli för gammal. Vi börjar fega. Ja, och du är faktiskt 12 år nu, eller hur gammal är du då? Nej, jag är typ 30 plus nu. Ja, men berätta lite om vad är det success? Det är ju en enhetsklass med Can-Am-bilar. Faktiskt en rullig också mitt på banan. Ser du de fyra hjulen upp i luften? Jag gör det nu. Och då är det på ner på, så står det då, om jag vänder på mig och ställer mig på händer, så står det 2-2 in. Du får stå på händer, det är ju ingen som har klagat över det förut i Anton. Som då har lagt sig som en sjö.